God kväll och välkomna till denna mini-satsang. Jag tänkte först och främst vara här för er som har frågor angående distanshealingen ikväll. Jag såg att det var lite tekniska problem med att signa in sig för healingen och få mail bekräftat tillbaka. Det ska nu vara ordnat, och har du inte fått någon mail så behöver du bara klicka på länken uppe i fältet för att ta emot en mail. Okay. Så healingen kommer alltså starta 22:00. Det du behöver göra är att du lägger dig ner 30 minuter till 45 minuter. Eller du sätter dig bekvämt i en stol och tar emot. Och vad innebär det att ta emot? Jo, du ligger bara och ber. Du behöver inte be, men du kan före du startar att okej, jag vill ta emot hjälp för bättre hälsa, eller för att rensa min karma, eller för att öppna upp för kärleken, eller ta bort min smärta, eller för din andliga process. Det spelar ingen roll. Bara be att det högsta bästa ska ske för dig medan du tar emot healingen. Det är allt du behöver göra. Så tar jag hand om resten sen. Okay. Så jag finns här nu om det är någon som har några frågor angående healingen eller några andra frågor generellt när det kommer till din andliga utveckling. Det är också så att du får en liten surprise i din mail, en möjlighet du får. Så därför är det nice att signa in på mailen också. Yes. Det är roligt att se det, många som har skrivit in sig, och ni har varit duktiga med att dela. När vi delar så är det fler som kan få hjälp. Det är väldigt fint. Så det är alla hjärtans dag. För mig är kärlekens dag ska man kunna ha varje dag. Man ska inte behöva ha en specifik dag och komma ihåg och visa kärlek för den man önskar, den man älskar, den man lever med. Utan det är någonting som för mig ska komma naturligt varje dag. Eller när det väl känns rätt. Va? Men det är en fin dag, vi kan fira den genom att bygga upp kärleken för varandra. Så är det någon som har några frågor så är det bara att skriva det. Så kommer jag att svara på det. Det var en väldigt kraftfull natt igår. På Shivaratri. Jag vet inte hur många av er som var med och mediterade under dagen, under natten. För mig var det väldigt, väldigt kraftfullt. Jag gjorde också en inspelning från våran nattsession på 1,5 timme som kommer att komma ut snart. Där vi chantar olika mantran, och där det också kommer komma unika meditationer. Unika meditationer som du kan använda för att ta det till nästa nivå. Nya mantran. Det är också en massa nya mantran på en gång som kommer att släppa snart. Som ni kan använda utav. Igår det var väldigt, väldigt starkt. För att ha sovit så lite i natt så är jag väldigt egentligen inte kanske förvånad, men det är väldigt lätt idag. Med tanke på hur lite sömn man fick. Jag vet inte hur mycket ni sov. Men det var väldigt kraftfullt att ta del av Shivas energi. Och för er som inte var med och tog del av kursen, den kursen finns fortfarande tillgänglig, och du kan fortfarande använda dig av mantrarna även om du har köpt kursen, och jobba vidare med mantrarna och Shivas energi när du önskar det. Det var bara att det var extra kraftfullt igår. Men mantrarna har alltid en stark inverkan. Och det som är viktigt att tänka på när man jobbar med mantran är också att förstå mantrans innebörd. När du förstår vad det är du chantar, när du förstår vad det är för energi du jobbar med, så blir det ännu kraftfullare resultat.
Så som sagt, som jag sa i tidigare videon, är det någon som inte har fått sin mail, fått sin bekräftelse, så bara att klicka på länken uppe i fältet så ska det fungera som det ska. Får en mail, bekräftelse och en möjlighet som du kan använda dig av för del av ytterligare kunskap för din framtid, din andliga utveckling. För det är så, va? Om vi kan använda oss av de här teknikerna så kan vi också komma in i en högre hastighet. En högre hastighet innebär att vår andliga evolution kan ta sig fram. Vi tar oss fram mycket, mycket fortare. För det är trots allt så att vi är i Maya. Vi är i inkarnationens näste just nu, men vi vill ta oss ur det. Vi vill ta oss ur lidande. Vi vill ta oss ur den här karman vi har skapat. För någonting som är väldigt viktigt är att förstå våran karma. Att också kunna förstå saker som händer i vårt liv och andra människors liv också. Ta för exempel ett spädbarn som föds med cancer. Hur är det möjligt? Vi tar en 14-årig pojke som dör i cancer. Man tänker, stackars barn, de har inte gjort någonting. Eller ta ett litet barn som blir våldtagen. Någon annan som går igenom tuffa saker på olika plan. Någon som har en finansiellt dålig karma. Någon som har problem med relationer, jobbkarma. Ett nationellt karma som inte är speciellt positivt. Allting har med din karma att göra. Och vem ska betala tillbaka karman? Det är du. Även om du också en gång har varit spädbarn och du får ta emot din karma nu. Det spelar ingen roll när det händer. Det händer för att det är någonting du har byggt upp. Någonting du själv har skapat. Så när vi kan rensa våran karma, när vi kan göra olika tekniker för att ta bort karma, så hjälper vi oss också framåt. Vi blir av med bagaget och vi kan eskalera framåt. Yes, det här är Shiva. Det är en bild på Shiva. Yes. Om ni inte vet vem Shiva är eller hur han ser ut så kan ni söka SHIVA på Google, så kommer det massor av olika bilder på Shiva. Om man önskar få svar på en fråga, få klarhet över en situation, kan healingen ge klarhet. Yes, healingen kan ge klarhet. Ja. Det är så att vi lever i den här illusionen, vi lever i den här slöjan av dimma. Vi ser inte klart. Och healingen kan hjälpa dig att öppna upp. Så att du kan få kanske de svaren du letar efter. Om det är just det du behöver just nu. Men ja, healing kan hjälpa på många, många olika plan. Det är alltid fint att ta emot healing och öppna upp för att kunna se klart. Varför det tredje ögat inte vill öppna sig, Malin? Vet du ens om det är öppet? Vad innebär det när det tredje ögat är öppet? Vad innebär det när det tredje ögat är stängt? Har du koll på det? Det finns tekniker du kan använda för att öppna upp det tredje ögat med. Men ibland kan det faktiskt vara så att det tredje ögat är öppet, fast vi kanske inte tror att det är öppet. Bara att våra idéer av hur det ska vara öppet gör att vi begränsar oss och ser inte att det faktiskt är öppet. Vi tror kanske att vi ska se änglar, vi ska se ljussken, vi ska göra det och det för att det ska vara öppet. Men det kan komma på andra plan. Det kanske intuitivt är jätteöppet. Men om du känner in lite grann och förstår var du är någonstans, så kan jag hjälpa dig att se om du behöver hjälp med att öppna upp det mer. Namaste och hej allihop. Hej. Roligt att se er här. Det är bara att passa på att bombardera med frågor. Vi har cirka 10 minuter kvar här.
Det är någonting som kommer upp som du undrar över under kväll eller någonting annat. På fredag kommer jag resa ner till Göteborg. Jag kommer att vara med på livsstilsmässan i Göteborg. Så vill du boka din healing så kontakta Margareta Lejon redan nu. Det börjar redan att fyllas upp med tider på mässan. Vill du uppleva mer av det jag gör live så rekommenderar jag att komma till mässan och vara med antingen på lördag eller söndag. Där jag kommer att hålla en timmes session. Vad det blir, det får vi se. Man vet aldrig var energin går någonstans. Jag kan lova dig att du kommer att må bra av att komma. Så det ligger, jag tror det heter Exercishuset på Heden. Det är öppet 10-6 lördag och söndag. Så kontakta gärna Margareta Lejon om ni vill ha mer information eller så mejlar ni iahandshelp@gmail.com och fråga eller boka era tider för healing. Hej Marika. Hej Maria. Inte se här. Hej Jessica. Vill se dig igen. Magisk kväll och natt som var och så får healing av dig ikväll. Känner ett oändligt lyckorus. Namaste bästa dagen. Jag vet mig så oerhört mycket som det kommer. Tack Lillemor. Jag är väldigt tacksam för att vara en del i ditt liv. Jag känner så mycket lycka. Okej, lite dåligt ljud. Är det fler som upplever det? Annars kan det vara era egna dator eller telefon som kan höja ljudet lite grann. Det kan bero på det. Så vi ses i Göteborg, Helene. Det var trevligt. Jag vet inte om det heter Korsvägen, Marie, men det är vid Heden där de här fotbollsplanerna är. Det ligger en stor sal där. Hej Siga. Hola Paula. Tack för sist. Mycket trevligt. Hoppas vi ses nästa gång i Stockholm också. Yes Susanne. Jag nämnde det i början. Det kom inte något mejl. Ibland är det så att de här tekniska grejerna här som innehåller väder och energierna väljer att vara flyga höger och vänster. Men uppe i länken nu har jag lagt en ny uppdaterad länk. Så det enda du behöver göra är att fylla i din namn och mejl igen. Och så ska du få ett mejl. Får du inget mejl så gör det ingenting. Du får en liten surprise där som du kan ta del av om du vill. Annars så räcker det att du lägger dig ner och tar emot klockan 10. Eller om du vill sitta ner. Ta emot healing. Så mejlet är inte det viktigaste. Det viktigaste är att du bara vill ta emot. Va? Och att du förstår att du behöver bara lägga dig ner och slappna av. Det krävs ingenting. Okay. Kul Helene. Det ska bli roligt att få se igen. Tack Lilian. Hoppas vi ses igen i Stockholm nästa gång. Dåligt ljud här med. Okej. Kolla upp ljudet till nästa runda. Det är sprida energi i luften. Ibland sprids det lite grann. Så jag tycker det är så fint med det här. Jag skriver någonting som jag vill dela med mig av. Och att ni också är med och delar. Men ni är med och konverserar med mig. Men ni är med och sprider det här. Så är det fler som kan få hjälp. Det är det det handlar om. Det handlar om att vi kan hjälpa varandra. Vi kan få en bättre plats att leva på.
En plats där vi inte behöver ha lidande. Vi alla genomgår våra saker, våra upplevelser, våra trauman, våran karma. Det är Mayans illusion som vi springer runt i. Det är också fint att här kan vi få en gemensam konversation, en satsang, där vi kan mötas i sanningen och mötas i kärlekens anda. Om vi alla kan leva utifrån hjärtat, om vi alla kan leva utifrån kärlek istället för sinnet och alla dessa idéer vi har, som detta ego som tar över, kommer få en mycket, mycket vackrare plats att leva i. Jag rekommenderar alla att gå inåt. Bry dig inte så mycket om vad som händer med olika politiska partier eller andra saker som försiggår runt om där. Det är världsliga saker. Det är inte så viktigt. Det viktiga är att du öppnar upp dig själv och vaknar upp och följer din inre resa. Silence. Du får stilla ditt sinne. Det blir tyst. Du vet bara vad den tystnaden är när du upplever den när du kommer in. Det är väldigt svårt att skriva ner den tystnaden i en bok och förklara vad det är. Det är någonting du behöver uppleva. Du upplever att du går in i djupare och mer subtila stadier för varje gång. För varje gång du mediterar så rensas det. Tankar kommer, tankar går. Och varje gång de här tankarna kommer så är det bra. Känn ingen press, känn ingen oh my god, nu är en tanken över. Vad bra istället, okej, nice. Tanken kommer upp från mitt undermedvetna, från mitt akasha-bibliotek och den passerar igen. Okej, nice. Då behöver jag få den en gång mindre, va? Kanske den behöver komma 1000 gånger till, men sen är du färdig med den. Du är färdig och du kan move on. Kan man ta bort gamla trådiga karman med healing? Ja, det kan man göra. Det finns en del tekniker. Just nu jobbar vi på en ny kurs med nya avancerade karmatekniker. Som kommer göra det lätt och fort att rensa karma. Men ja, så som jag själv upplever och har förstått det så, när ni är i kontakt med mig så jobbar jag med framförallt de 7 närmsta liven du har haft tidigare och dina 7 liv som du har framåt. Det innebär att jag jobbar med karma från dina tidigare inkarnationer och dina framtida inkarnationer. Du har också mantra. Du har mantrat Tirunila Kantam. Tirunila Kantam. Jag har 2 kurser på Higher Hands som heter Karma, som heter Vishuddha Karma Cleanse. Vishuddha, det är halschakra. Det är också där det samlas karma. Så en god teknik och det ni kunde jobba med igår var också att skicka över karman till Shiva. Shiva är the karma destroyer number 1. Så ni kan alltid visualisera Shiva framför er och passera över karman till Shiva. Jag har spelat in en meditation som kommer att komma snart. Och det är meditationstekniker. En högre förståelse av vad karman är, var karman sitter, var karman kommer in och hur du kan rensa ut din karma. Men ja, healingen hjälper med karman. Och det är därför en del, men jag kände ingenting, jag upplevde ingenting, jag såg ingenting. Nej, men jag kanske var 7 liv bakåt och jobbade och någonting som du har en aning om, som att du har upplevt det här där. Men säcken blir lite lättare. Så därför häng inte upp om du inte känner någonting, om du inte ser någonting, det är inte det handlar om. Okay. Det är extremt sensitiva att se och känna alltid. En del gör det ibland, en del gör det när man behöver att se och känna. För det handlar också om tro. För när du tror, när du förstår att energin är någonting högre, någonting större än både dig och mig, som sköter sitt jobb. Oavsett vad våra ego vill. Oavsett hur mycket jag vill att ni ska bli fria från allting, så är det jag som styr. Det är inte jag som lär någon, det är inte jag som gör någonting.
Okej. Det är ett redskap för att det ska ske. Namaste Maria. Ja, det är mycket energi. Och ibland jag märker också när jag spelar in ett. Ibland blir ljudet jättekonstigt. Ibland försvinner inspelningar. Ibland går det inte att gå live. Så ja, energierna spelar roll också. Tips jag kan ge er när ni märker att era energier också är ute och surrar lite grann och ni kanske är i för hög frekvens. Det är att ni ber er själva ställa in er själva på samma frekvens som vad ni är. Det kanske är bankkortet som inte fungerar. Okej, lägg din hand på ditt bankkort och be ditt bankkort ställa in sig på samma frekvens som automaten. Eller håll i din telefon och be telefonen att ställa sig in på samma frekvens eller att du ställer dig in på samma frekvens och vibration som det du är med. Det kan hjälpa till ibland. Ibland man går in, för när jag går in så här, personen Adam är inte här, jag bara är. Det kollektiva, era kollektiva tankar fångas upp av min medvetenhet och det är det som kommer ut i form av ord av det jag säger. Så det är därför också, när vi samlas så här så är det en typ av kollektiv karma, kollektivt medvetande av tankar som passerar runt i etern här ovanför mig. Som jag fångar in, som kommer ut. Tack för att du är du Adam, tack för kursen för någon vecka sedan och jag har stort tack till Maggan. Stort tack till Maggan också. Tack Mia, det var väldigt trevligt att få träffa dig. Jag hoppas vi ses nästa gång i Stockholm och att healingen går bra för dig. Jag är tacksam för dig. Tack. Skulle du vilja bli gäst i min grupp när du har tid att sända live någon gång? Intressant att du delar med dig. Självklart Marie, självklart skulle jag vilja det. Bara bjuda in mig i gruppen så accepterar jag det. Jag vill alltid vara med och dela så att så människor kan få det bättre, få vägledning, verktyg, whatever som kommer ut, som kan ta oss framåt. Paul James, hey brother, love and life to you too. Bless you. Jag har tagit ett bra tag men äntligen faller jag på plats. Krägen min. Det är så. Jag är så glad att du är där du är nu. Det ska bli väldigt fint att dela Stockholmsmässan med dig. Så ses vi i Stockholm igen. Så vi är så sanna, vi har kunskapen så förstår vi. Vi som har kunskapen måste dela med oss. Vi är så tack för att du är så kärlek. Tack igen. Yes. Det blir naturligt. Vi kommer till plan i oss själva där vi märker att det är naturligt av att ge. Yes. Det är också så att när man vill ha någonting tillbaks, när man vill lära själv så behöver man också få använda sin egen energi. Det kan handla om att man använder energi nu av att ni dyker upp här och möts med mig. Ibland handlar energi om att man ger någon en gåva tillbaks. Ibland handlar det om att man betalar något för att få utveckling tillbaks. För det jag märker, människor som alltid vill ha saker och ting gratis, någonstans. It's a wrong mindset. Okay. Så det är också viktigt att tänka på. Jag är mig själv, vad jag har upplevt, vad jag har fått lära och jag har fått gå igenom. Jag skulle betala miljarder av kronor varje dag, varje timme. Det finns inga pengar i världen som kan ersätta det. Jag skulle ge alla pengar som någonsin finns för att fortsätta utveckla mig själv andligt.
Fortsätta ta mig framåt. Jag gör vad som helst för att ta mig framåt. För när jag tar mig framåt så hjälper jag alla er att ta er framåt också. Alla som är i kontakt med. Och det är den mindset du behöver ha. Lyssna på någon som Tony Robbins till exempel. Lyssna på framgångsrika människor. De har en speciell mindset. Vi har någonting ofta inprogrammerat som poor mindset. Och jag jobbar mycket med det där med framförallt stream Brazil-mantrat, förståelsen av olika delar av hjärnan. Som också påverkar. Det kallas the poor man's brain and the rich man's brain. Rikedom finns i allt. Rikedom är i oss själva, men vi är programmerade av dels våra förfäder, oss själva, våra tidigare inkarnationer och det liv vi har nu, av det kollektiva samhället vi lever i nu. Vi är väldigt, väldigt infekterade kan man säga. För det är sjukdom som är egentligen tankarna. Det är tankarna som skapar sjukdom. Hade du förstått att du var gjord av ljus hade du inte blivit sjuk. Alright, nu är det influensa igen. Alla har influensa och det kommer att gå. Ja, nu får jag den också. Right? Vi tänker kollektivt, vi tänker inte själva. Samma med vaccin och alla de här sakerna som det är propaganda på. Va? Det gäller att vara sharp, det gäller att vara alert. När du är alert så är det också lättare för dig att vara medveten och det är lättare för dig att ha koll på din egna karma. Vilka steg du ska ta, vilka steg du inte ska ta. Jag tänker vi kör ett par minuter till före vi sätter igång med healingen. Så bara make it clear att det kommer inte vara en livesändning under healingen. Okay? Jag kommer att stänga ner. Så när du behöver göra är att du lägger ner, sluter dina ögon och slappnar av för att jag vill att du för en minut här, för dig som är sensitiv, kommer du kunna uppleva och känna detta. Tuna in på mitt medvetande just nu. Titta på mig. Följ mig. Jag ska nu stilla ditt sinne. Följ mig. Och du klarar att ha dina ögon helt stilla utan att de flackar runt och skapar du mindre tankar. Ögonen skapar tankar. Ögonen skapar karma. Så. Följ energin. Och när mina armar kommer ner så kommer du märka en skillnad i ditt medvetande. Fortsätt titta på mig. Känner ditt medvetande stillas. Ditt sinne blir mer lugnt, det blir mindre tankar. Shumagiri Chollara Shumagiri Chollara Shumagiri Chollara. Be still without words. Be still without words.
silence. Be quiet. Så, för dig som vill, lägg dig ner och ta en healing nu. Tack för att vi fick dela den här stunden tillsammans. Vi ses vi snart. Bless.